Ja, då sitter vi här med Stefan Svensson, koncernchef på Lajo. Hur är läget? Mycket bra. Mycket bra. Ja, det är ju fredag också. Ja, just det. Vi ser att det är fredag när det här kommer ut, men när vi spelar in är det fredag. Jajamän. Ja, varför sitter vi här då? Jo, för att ni har uppat och förlängt avtalet. Känns det inför det? Ja, det känns fantastiskt roligt att få göra det. IK och Lajo har en lång historia tillsammans. Så att, det känns helt rätt och självklart för Lajo som företag också. När man har gått upp i SHL så vill vi självklart hänga på där och ta tillfället i akt. Och, så att det är väldigt bra för vår exponering också. Som sagt, för ett samarbete som har burit frukt under många år. Som du säger, ni har varit med en extremt lång tid. Men innan vi går in på historien så vill ju jag att de där hemma får en typ större bild av vilka, dels vem du är och vilka Lajo är. Ja, just det. Ja, som sagt, jag klev in här som koncernchef 1 september 2019. Så det är 1,5 år nu. Jag är född och uppväxt i Oskarshamn men bor nu 2 mil härifrån i Fliseryd. Bor där med min fru och min dotter och har även 2 söner som bor i Kalmar. Ja, så det är väl jag i korta drag. Lajo, ja, det är ett el-energibolag och ett mekanikföretag. Sen har vi även en verksamhet på sidan om som jobbar med en innovation med slamavvattning av produkter. Som, ja, det är ett spännande företag. Gamla anor, startade 1958 med Alf. Jag kan se en del av historien här bakom mig. Ja, precis. Ja. Det är en lång tidslinje från 60 fram till 10. Ja, precis. Ja, men det är viktigt med storytelling tycker jag. Och det är verkligen ett gammalt fint anrikt bolag. Så att, väldigt stolt att få leda och driva det och utveckla det framåt. Tack för den bilden. Det är många som liksom har koll på att Lajo finns här i stan. Men det är inte så många som vet vad ni gör mer specifikt, så är det bra att ge. Nej, men så är det väl. Lajo förknippas väl väldigt mycket med el. Men som sagt, vi har ju många grenar. Vi har ju Meckan, en stor tillverkningsverkstad som ligger precis här intill. Då. Så att, ja. Ja, och de som är hockeynördar och intresserade i Kåkan vet ju att ni har varit med oss. Ja, jag höll på att säga, jag vet väl knappt inte själv hur lång tid det är, men jag vet ju att grundaren Alf Josefsson klev in och var ordförande där under en tid på sent 90-talet, och det var 97 han klev in i den rollen, några år. Men som sagt, Lajo och IK har ju ett väldigt långt samarbete. Vad beror det på att ni vill vara med oss? Liksom, varför brinner ni så för hockey? Ja, i grunden så finns det ju ett intresse självklart från personerna. Som det blir mycket relationsbyggande. Och sen är ju hockeyn otroligt viktig för den här orten. Det skulle jag säga i många hänseende. Men det är också en bra exponering för Lajo att synas i ett sånt sammanhang. Och jag tycker att IK Oskarshamn är ett föredöme som hur det drivs. Med relativt små medel att kunna vara på den här nivån. Jag tycker att det är fantastiskt och det vill vi gärna vara med. Du nämnde tidigare att avancemanget SHL har gjort att ni vill ta större steg i samarbetet. Liksom, vad ser du för stora skillnader mellan att vara part i ett lag i Hockeyallsvenskan kontra SHL? Ja, men det är klart att laget kliver upp en nivå och som sagt, om jag pratar om exponeringsmässigt så är det ju en gigantisk skillnad skulle jag säga. Jag hade en litet möte här igår med Martin och han berättade ju liksom hur stor exponeringen är och ja, men det är bra, det är viktigt för oss. Vi vill vara med och synas och vi har en strategi som heter tillväxt och en del utav den är självklart att synas och finnas med i goda sammanhang. Och IK har ju den bredden också, det är ju inte bara ett lag i SHL utan det är ju allt ifrån att fostra ungdomar i innebandy eller i hockeyskolan. Så är det. Ja, det blir lite mer så. Desto större man blir, desto mer grenar i verksamheten har man som är viktiga att ta det på. Ja. Hur ser den här förlängningen ut för er? Vad innebär samarbetet för båda parter?
Ja, men det innebär ju lite mer visibilitet och synlighet från förra Lajo. Då kliver vi upp tillsammans med Scania och BG och blir de största platina sponsorer som det kallas då. Mm. Det är bra. Vi kommer ta stort grepp om själva ungdomsverksamheten där. Vi kommer se till att den blir betalningsfri, ja, förutom medlemsavgifter då, antar jag. Men där vi kommer synas väldigt mycket, och det tycker jag är otroligt viktigt som sagt. Och det är ju tillväxt, och kan IK fostra egna ungdomar som till slut kan kliva upp och spela på den här nivån. Jag tycker det är viktigt. Mm. Jag tycker vi tar ett samhällsansvar där också. Mm. Och som sagt, och sen kommer vi synas lite mer än vad vi har gjort tidigare. Mm. Mm. Härligt. Ja, det är ju sagt det du nämnde här med att fostra inte bara hockeyspelare utan människor. Ja, ja. Det blir ju en stor del av det när man har med ungdomar att göra. Ja, så är det. Jag har på med idrott i stora delar av mitt liv och vet att man fostras väldigt mycket inom idrotten också. Så det är viktigt. Det är otroligt glädjande att Lajo väljer att ta det här steget nu till att bli Platina Partner. Vi kan fortsätta vår resa nu att verkligen etablera klubben i SHL med de förutsättningar som vi får ifrån våra partners. Och det är extra glädjande, vi har ju en lång historik ihop med Lajo. Levt med varandra i nöd och lust under många år, och att ni nu väljer att satsa ytterligare, det stärker oss och glädjer oss. Och det är kul också att vi har de här gamla, genuina, fina Oskarshamnsföretagen som är med oss på direkt och går in tungt. Det skapar en viss stabilitet och det skapar en långsiktighet, skulle jag säga, i vår verksamhet. Och vi är inne på en resa som till att börja med ska sträcka sig fram till 2023. Både ihop med Lajo och i våra mål- och verksamhetsplan, där vi ska ta sikte mot ett SM-slutspel. Och det här såklart ökar förutsättningarna för oss, förbättrar förutsättningarna för oss. En annan viktig fråga för oss som ju är aktuell och ständigt på tapeten är ju med arenans utveckling, där vi har växt ur BG Hockey Center i alla avseenden och har lanserat lite idéer på ny arena, och jag vet inte hur är Lajo, vad ni tänker om de planerna? Nej, men jag håller fullt med Martin, jag skulle säga att det är ju en av dem, om inte den viktigaste frågan kanske för framtiden här, och inte bara för hockeyn, utan jag tycker också för Oskarshamn som stad. Pratar jag om en evenemangsarena, inte bara en hockeyarena, och de mervärden som det här kommer tillföra, det är nog svårt att se dem, men otroligt viktigt ska jag säga att det är. Mycket bra, som en klocka. Innebandyskolan fick jag till där istället för hockeyskolan. Den får du nog ta bort.